Arvan Bazı. Bazı skjuter i mål! Tänkte precis säga i favoritläget. Ta emot den med vänstern, lägger in den med höger. Farligt. Det är Söderberg. Och så kommer 1-0 för Sylvia. Marwan Bazı sätter dit den. Och Bazı, han gör en sån kylig straff. Kippar in den. Långt under ribban. Söderberg. Fint öppnande passning. Här kommer skottet i mål. Det är en riktig macka. Han serveras här. Marwan Bazı. Nästan nerkört i Nyköping. Men titta här. Inspelet, det kan komma. 3-0 direkt. Det gör det också. Det är Marwan Bazı som gör mål. Och tittar upp mot oss. Vi ser gärna framme. Den nicken är bra. Den går i mål. 1-0 till Sylvia genom Marwan. Bort. Det där är riktigt farligt och oerhört nära och den petas in i mål av Marwan Bazı. Alltså pigg när han kom in, slår den i mitten och så kommer målet. Så kommer målet av Marwan Bazı i den 90:e matchen. Skottläge, mål! Marwan Bazı gör 2-0. Marwan Bazı kliver fram. Dra till den här bollen och det är kvitterat. 1-1 står det alltså. Max Olsson skjuter in. Det löpte Sylvia hörnan och då är det mål. Då är det redo. Josef, och det där är gott till assist. Och han drar den. Boy, if it's no one, see me steer. Like, yeah, you know, I
creative your out finish here. Allow mama son lock them. A first class man a flight me distract them. We nah use them, nah use them. Prayers no answer, so me nah back them. Allow mama son lock them. First class man a flight me distract them. Gjort. I think I'm trying to find my purpose, cause I feel upside down. There's a face in the mirror I think I know. I guess I'm starting to see some things that I never thought I would. Utmana tar sig förbi, mycket bra gjort Marwan Bassi. Och det är nästa. Intresserad av att göra mål i den här matchen också. Nära. Nära vid tillfällen. Få in bollen då. Basse. Nytt. Ja, det där är bra gjort. Bra fintat. Kommer ett inspel. Ja, Basse. Kör fast i mitten. Får ut den där passningen ändå. Och försöker sen. Tar inte rätt med passningen. Fadenius undan. Basse kommer loss. Marwan Basse. Som ute till vänster. Här är Max. Ledning kan göra för Luleå. Här kommer kanske 3-4-1 målet. Max Olsson blir till slut mål. Mot Bassi. De kommer på ett skottläge och får med sig en frisp. Möjlig omställningschans för Marwan Basse. Ser han ju Basse och sätter fart här. Väldigt ganska så spelare. Tungt med alternativ här får ändå se. Skottläge här, ja det gör man! Det är väldigt farligt. Jag vill att han går hem.